är klar! Säg oss, menar du däckrummet? What? Har du krängar, Stoffe? Har du fått den? Motor action. Fan, vad sa du heter? Motor action. Motor action. Motor action. Motor action. Motor action. Motor action. Ja, men vad säljer de nu på motor action? Prostekläder. Sådana här fina som dessa? Jepa. Tröjtryck. Och massa krossdelar. Vi länkar Mode Action i beskrivningen. Får ni in och kolla om ni behöver lite snygga kläder och sånt. Okej, okay, men varför har vi en kränga? Och varför är det... Det är som min morbror jobbar på Mode Action. Och han köpte en kränga för att kränga upp sin sons kross. Men sen känner han att han behövde inte den så mycket som vi gjorde. Så han var en riktig bror och lånade ut den till oss på obestämd tid. Vi ska kränga för satan. Vi ska kränga för satan. Kolla för in det. Brand spanking. Brand spanking. Brand spanking. Himla så vi länkar Mode Action. Så vi länkar Mode Action i beskrivningen. Så får ni in och kolla om ni behöver lite snygga kläder och sånt. Vi har en... Hej då. Hej. Det var vi här. Malmö mässan. Allihopa. Med bilar och sånt. Som fan. Vad ställer Linus? Vi hittar en bil som står som den kör. Alla andra jävla fjantar har stängt sina bilar och ställer ut den. Nej, det är man kört in på en mässa och faktiskt sänkt bilen på mässan. Det är fake som fan. Stoppa och hänger ut alla. Jag hänger ut alla jävla som har sänkt sina bilar när de kommer hit. Ja, fan. Jag sa vi hittar en som körs som den står. Ändå. Men denna bilen här. Ja. Slice time! Slice time! Shameless plug. Ja. Fucking, jag har ingen skam i kroppen. Nej. Slice time. Filma här. Filma här. Vill han? Alla vill vara med. Ja. Vad fan kunde du? Jag vet inte om jag kunde. Vi har tappat bort alla. Nej, inte så stort, men vi lyckas ändå tappa bort alla. Vad jag och Linus. Men det är lite fel. Long Riders. Nu har sett allt. Ja. Kul man har klämt mig. Ja. Ja, vi har varit här till 10 minuter. Det var alltså jävligt fint så. Jävligt fint, men det var jättelitet. Ja, bra upplagt, men det är jätteförlitet. Jätteförlitet. Nej, men det är det ju inte, men alltså 200 spänn får vi in och kolla på 5 bilar som har sett varenda jävla utställning. Nej, det är lite så. Det är ett problem när man bor här nere också. Man ser alltid dessa bilar ute på, i sommaren och så. Parkeringen. Ja. Det är så tidigt också så är det liksom ingen som hinner göra någonting innan man ska hit. Alltså det är ingen som hinner bygga om bil till detta, för det är ju nu. Nej, precis. Det är Elmia som är nybyggda bilar. Ja, precis. Seriösaste gusse. Nej, gusse! Oh my god! Fucking runkmaterial. Fina människor. De skriker och gagar här, men vi ska berätta en hemlighet. Vi fucking älskar lowriders, alltså. Kolla den här följen. Så jävla nice, alltså. Fucking lowriders, vita däcksidor och 30-tummare. Nice. Så jävla nice. Jan Gussi. Det är så här han jobbar, Vi drar nu. Kör, vi ses. Allt du kan. Jag tror inte det vågar. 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 J